allihopa och välkomna till en ny video. Äntligen har Kaja Cosmetics släppt lite mer smink. Och det är då 4 ansiktspaletter, det är en eyeliner och en ny mascara. Så vi sätter igång direkt. Så paketet kom igår, det släpptes föregår. Jag har även, i och med att det här är den enda bruna solen jag använder, så beställde jag påfyllning. Men det är massor med ögonskuggor och jag kommer testa alla 4 i den här videon. Så jag kommer köra en palett där, ta bort, en palett där. Och det är även en giveaway. Så om ni vill vara med och vinna då 4 ögonskuggpaletter, nya mascaran och eyelinern, så kommentera vilken av ögonskuggpaletterna du tycker finnas. Du kommer vinna alla 4, men kommentera något sånt kul. Och, eller kommentera vilken av de här ögonsminkningarna som tyckte var finast och varför. Och sen ditt Instagram-namn. Så du måste följa med här på YouTube och Instagram för att kunna vara med och tävla. Jag sätter på lite av min favorit ögonsminksbas och det är ju MAC Paint Pot Soft Ochre. Okej, då ska vi se. En palett kostar 325 kronor. 325 genom 6, det är 54 kronor per skugga. Ganska överkomligt pris tycker jag. Det är väldigt liknande paletter. Ser inte här typ exakt likadant ut? Nästan. Heatwave och The Boss Palette. Vi börjar med The Boss Palette. Jag älskar lila ögonskuggor. Men jag vet att många andra har pratat om att de hade velat se en kall ögonsminkning. Eller ögonsminkning. En kall ögonskugga. Ögonskugga på rätt. Jag älskar kalla ögonskuggor. Men det kanske är... Man hade velat ha en liten spegel här, I would say. Kanske jag borde ha speglar. Det känns... intressant. Ja, det som är bra är att jag tänkte bara, men gud, de här kommer gå sönder. Men det är liksom ingen spik eller något, där man säger skruv. Utan, ja, det rullar på. Ni har sett swatches på alla andras kanaler. Så jag tänker inte att ni behöver se det här. Och swatches säger egentligen absolut ingenting. Jag tar en Morphe M330. Vi börjar med den lila skuggan. Lägger den ytterkanten och sen blandar upp. Jag vet inte riktigt vad jag kommer göra för ögonskuggor. Vi börjar bara med en ganska basic och en typisk Johanna ögonskugga. Men vi ska försöka använda alla... Gud, vad är det här? Jag försöker använda... Där. Använda alla färger i varje palett. Så att vi ser ut... Så att vi ser hur de ser ut tillsammans. Den här skuggan bländas in superbra. Jag, som ni ser, alltså... Inget att klaga på. Och det är även med en borste som inte är från Kaja. Utan Morphe. Jättefin. Så det här var ju då Sassy. Jag vill gå in med skuggan här nere. Lägger liksom i ytterkanten och sen upp. Jättefint. Och sen tar vi skuggan bredvid. På liksom fransraden. Nej, men den här paletten blends like a dream. Nej, men jag tycker verkligen det. Den, ja. Jag har inte sett några andra reviews. Gud, jag pratar engelska. Jag har inte sett några andra recensioner innan jag testade. Jag gick in lite Margaretas för att bara kolla lite i slutet typ. Men ytterst lite. Jag älskar det här. Vi tar bara första borsten och så tar vi den ljusa skuggan. Oj,
Och så blandar vi bara ut kanten. Väldigt, väldigt fint. Vi kör den här skimra skuggan på lite plattare borste. Och lägger den mer liksom mitt på locket. Och drar ut där. Och sen går vi in med den här skuggan. Här inne. Hur kort tid tog inte detta? Jag kände så här, för att spara lite tid, i och med att jag har 4 paletter att gå igenom här, så kommer inte jag göra nedfransraden på de här 2 första. Så, ja, väldigt godkänt. Väldigt lite har ramlat ner. Lite av den skimra, men det är svårt att det inte gör det. Jättefin. Vi går in med eyelinern. Jag tänker att vi gör en eyeliner på varje sminkning. Den här ska ju då hålla svinlänge. Så vi tar den här på hela fransraden. Väldigt blöt, men liksom inte för blöt och obehaglig. Så superlätt att använda. Och vad gäller mascaran? Den har ju massa olika lägen. Tänk att vi... Nu ska vi kolla här, om ni ser. Åh, herregud. Är det så sjukt? Vi börjar med classy på det här ögat. Väldigt stor borste. Eller, inte så stor, men ganska. Jag uppfattar det som att man ska liksom använda de här olika tillsammans. Så först ska man börja med classy. Bra. Ingenting att klaga på. Det var bara för själva appliceringen var inte super nice kanske. Men resultatet tycker jag blev bra. Så ja, första ögonskuggspaletten får absolut godkänt. Då kör vi nästa palett som är då Heat Wave. Då ska vi göra det här lite annorlunda så den ser ut så här. Superfin. Jag tänker att den här skuggan här uppe, den röda. Vi börjar med den. Med fingret. Och packar på den på locket. För att bara se... hur den matchar med liksom mina ögon. Oj, vad fin. Det behöver inte vara så noga liksom. Sen går vi in med den allra mörkaste skuggan. Med en kajaborste. Nej, med en hiccup. Och placerar det här i ytterkanten. Och den här behöver inte gå upp så himla högt. Utan bara applicera där. Mhm. Det ser väldigt bra ut. Vi tar den här röda skuggan. Och så har vi en Kaja E19. Och sen liksom här. Gud, vilken fin färg. Alltså jag har absolut ingenting att klaga på. Otroligt. Vi går in med den här. Men det är väl så här att. Det känns som att det redan finns massa såna här ögonskuggor. Eller hur? Såna här ögonskuggspaletter. Dock är det ju nice att det är 6 skuggor. Det är liksom inte 4. För om du har 4 skuggor, alldeles för lite. 9 skuggor, då är det kanske svårt att få väldigt enhetliga paletter. Eller jag menar. Men jag tycker att den här är väldigt, väldigt fin. Vi går in med den här skuggan som är någonstans mittemellan. Och bara bygger på lite. Här. Så
Jag tar den här skuggan. Med en borste. Oh, ser väldigt kräm ut. Oh, lite mer så här copper gold. Jag vill gå in lite med den här röda igen. För den försvann. Bara lägga här på locket. Oh. Även att vi går in med den mörkbruna igen. Det går så snabbt att göra en ögonsminkning. Jag tycker verkligen det. Så vi går in med eyelinern igen. Så nu gjorde jag den lite smalare och inte gick in lika långt. Ja. Så bra. Jag hoppas att de släpper i typ brun också. Men det kan vi ju ta deras typ så här brun liner till. Liner. Nu ska vi gå in med mascaran. Och så går vi ett snäpp till. Till cute. Ja, jag gillar inte borsten. Den är typ för stor. Jag vet inte. Och det kommer att göra att jag inte kommer dras till den. Men som sagt, resultatet blir bra. Men här gillade jag nog classy mer än cute. Den här alltså. Det känns bara sjukt så här med samma borste att de kan ge så olika resultat. Nej. Så det var de två ögonsvetspaletterna. Och alltså jag tycker att den här är superfin. Dock hade jag velat ha en lite ljusare skimrig skugga. Men det är jag som gillar att bara highlighta. Men då kan vi ta en highlighter och bara ljusa upp. Men här har vi då sida vid sida hur The Boss och Heatwave eyeshadow palette ser ut på mina ögon. Vi ses efter lunch och testar de resterande två. Jag tänkte bara lägga på lite highlighter in the inner corner. Vad det är jag eftersträvar. Det här är Cookie från Benefit. Jag tycker det gör så himla mycket. Speciellt när man har lite sån här mörkare ögonsminkning. Så, då har vi ätit lunch. Och ja, jag tog bort liksom det på locket. Och även gick under. Och så gick jag på med ny concealer och nytt puder. Ser ändå normalt ut. Sjukt nog. Så, nu ska vi gå in med nästa ögonsvetspalett. Soft Glam Palette. Varför är det typ lika, eller hur? Vi ska jämföra den här med Heat Wave. För det känns som att de är ganska lika. Nej, de var lite mer olika kanske. Soft glam. Då ska vi se lite vad vi vill göra. Vi börjar med den här skuggan i mitten. Jag tror att den här paletten kommer nog flest att kunna använda. Den, såna här skuggor älskar jag. De här är så himla fina till blåa ögon. Så liksom bara att ha en sån här skugga gör ju verkligen väldigt mycket. Vi går in lite med den här och bara blandar ut och in typ i brynet så att det inte blir några tydliga linjer. Vi tar bara första skuggan och lägger även på nedre fransraden. Jag ska ju bo på hotell imorgon. På hotell. Jag ska checka in på ett hotell imorgon. Med en viss person. Så det här kanske. Vi får se vilken palett jag kommer ta med mig. Vi går in med den här skuggan. Det här är en Morphe. Nej, Sigma Blending. Okej, jag älskar den här paletten.
Alltså verkligen. Det här är verkligen mina färger. Jag blev väldigt inspirerad av de här skuggorna. Att jag bara känner, oh vad jag vill sminka mig mer med den här. Vi går in med första skuggan igen. Bara bländar ut kanten. Jag tycker det här, kanske inte att den här passar in i paletten. Den är liksom lila. Men den passar kanske mer in till... Jag vet inte. Jag tycker inte att den hör ihop alls. Ta den skuggan. Det här är en Morphe Jaclyn Hill 41. Just vad händer med Morphe? Har de gått i konkurs eller har de inte gått i konkurs? Man följer ändå de här skallersidorna som man följde när man var barn typ. Och där pratar de ju om att det är panik hos Morphe. Att de har sökt lawsuit och allt det där. Det är så skönt att man... Att det är dramat som fanns förr i tiden på amerikanska YouTubers och allt det där. Att det inte riktigt finns i Sverige. Jag vet inte riktigt hur den här ska komma in heller. Kanske övergången. Men det gör att man kan göra massa olika typer av ögonsminkningar. Men nu gjorde jag en lite mer röd. Vi måste ju få in den här lila på något sätt. Kanske mer. Just vi hade ju en nedre fransrad. Vi tar en liten borste och tar mörka. Nu har det fallit ner här under ögonen. Men det försvann. Ja, nej men så det här är nog min favorit ögonskugga. För att det är liksom lila. Nu förstår jag för sig den lila skuggan. För att det är lite mer lila än rött. Så det här är absolut min favorit ögonskuggspalett hittills. Nu ska jag göra en tjock eyeliner eller något tänkte jag. En sån stor. Och den är väldigt lätt att arbeta med. I like, alltså allt går så snabbt. Ögonskuggan går så snabbt. Eyelinen går så snabbt. Och nu ska vi dra ett till varv. Från, what? Från cute. Vänta nu här. Från cute till sassy. Okej. Och mycket man kommer se med den här eyelinern som täcker hela ögonlocket. Men... Oh! Sen är den här sidan på fransar mycket bättre än den sidan. Gud, tänk om jag hade dragit hela ansiktet. Men ja, den här, väldigt bra. Känns som de blir liksom separerade samtidigt som de blir volymiga. Och nu är det dags för den sista, alltså gud, kolla skillnaden liksom på ögonen när det är med ögonskugga och mascara och sen ingenting. Disco Fever. Den här har bara skimmer. Minns ni den paletten de släppte? Som typ en julpalett. Som bara var skimmer. Den torkade typ ut. Efter ett tag. Den ser typ ut som den här. Är inte den här jättelik deras skimmerpalett? Jag lägger en bild på den där. Men. Jag använder väldigt sällan bara skimmer. Men Brow Felicias palett. Brow Felicias. Vad vill jag ha? Jag börjar med guld.
Very creamy. Vi lägger den där. Vi kör den här Copper. Samma borste. Oh. Jag kan inte riktigt hantera en enbart skimrig palett. Men det här är också en bra palett. Alltså för att bara utöka sin skimmer. Kollektion. Men enbart den här skulle jag kanske inte köpa. Oj vad det föll ner. Se om det går. Ja. Det blir bara lite en annan look när allt är skimmer. Nu bara kör jag hej vilt här. I och med att alla... Ja, så blir det lite fläckigt när det är skimmer. Så det här är typ som sagt en palett när du bara ska... utöka det du redan har. Eller om du bara vill köra en skugga... Fick jag i ögat. En skugga på hela locket. Men det gör ju väldigt, ja, väldigt sällan. Vi går in med den vita bara. På den här sidan. Så fint. Så jag tycker typ att det perfekta är ju om du köper en av de paletterna och den här. För då kan du få, eller egentligen, då borde de gjort alla de här matta paletterna för att sälja mer. Borde de gjort 4-3 olika matta paletter och sen så köpt till den här om du vill ha skimmer. Det hade varit någonting. In my opinion. Då känns det lite mer rimligt. Men det är jag som har bara svårt med enbart skimmer. Ska jag göra en till eyeliner. Kanske lite graph. Okej, jag ska ändå ta bort det här. Vi får se om jag lyckas göra en snygg graphic liner. Okej. I och med att jag bara gör ett öga så behöver det inte se symmetriskt ut. Så det är ganska bra. Okej. Det blev en katastrof. Vem har ett sånt här lock? Ja, ni vet att rita och måla är ju inte min grej. Det finns det ju betydligt fler personer än jag som är bra på, eller fler andra. Jag är bra på, nu ska jag hävda mig här. Nej, men jag är bra på bas. Jag har lättare ögonsugningar, sminkningar som den här. Sport är jag bra på att redigera. Och golf. Men att rita såna här grejer. Inte. Bra på. Okej, då går vi från sassy till edgy. Uff. Okej, nu kommer det kanske hända grejer då. Ja, men det här gillar jag mer. Det är så skönt att jag ska direkt efter det här ta bort den här ögonsminkningen. Mm. Det här var bättre. Men jag tror mycket har att göra med att det här är en dålig frans sida på mig. Så jag tror allt bara ser sämre ut. Eller känns sämre. Är vi klara nu eller? Ja. Då ska vi gå igenom det här då nya släppet som Kaj gjorde. Jag tycker att det är väldigt roligt med ögonsynspaletter. Det kanske, jag vet inte om de har pris, alltså så här, man köper 2 stycken så får man rabatt. För att jag tror att nästan 2 stycken är det man hade föredragit. Som många andra har sagt att det hade varit kul med en kall ögonsynspalett. För jag älskar kalla ögonskuggor. Men alltså jag tycker ändå att de här är lite åt det kallare hållet. Men ändå inte helt hållet kallt. Den här är nog den jag kommer använda absolut minst. Alltså discopaletten. Den jag kommer använda absolut mest är ju den här paletten. Och det förstår ni ju, Soft Glam.
Och sen så, jag vet inte, jag borde tycka om såna här varma skuggor, men jag gör typ inte det. Så den här, ja, kommer jag nog använda andra minst, på tredje plats. Och sen den lila paletten tyckte jag var jättefin. Jag hade inga problem med appliceringen av skuggorna, inte alls. De är kanske lite torrare och mindre pigmenterade än typ gloss gods. Men de är ändå lätta att jobba med. Så att man får liksom bygga upp skuggorna. Och jag tror att det är nog bättre för nybörjare. Just att de inte är superpigmenterade från början. Som sagt, jag tycker skimmerpaletten lite överflödig. Men ja, känns ändå kul för de som kanske bara använder en eller två skuggor. Så, kul släpp. Men jag kommer nog enbart dra mig till den här. Den ska nog följa med mig imorgon på min övernattning. Eyelinern. Jag använder inte så mycket svart eyeliner. Och det är inte så många som gör det. Men det här kanske gör att trenden med en svart eyeliner kommer tillbaka. Just att det blir tunn. Jag bara, ingen av de här är tunna. Men att kanske bara markera fransfronten och lite vingar. För att det känns som att det är lite dött ut. Att det blir mer en puder eyeliner. Men att det här kan vara vägen tillbaka till att börja använda svart eyeliner. För jag tycker det är svinsnyggt. Och den här fungerar så bra. Lätt att använda. Går svinsnabbt. Så tunn. Blöt. Svinbra. Mascaran kommer jag faktiskt nog inte dra mig till. Jag tycker att jag kommer typ inte ihåg vilken jag gillar. Och det känns som att den här bara vrids upp och att jag vet inte. Inget jättefan av just den här mascaran. Men jag gillar ju ganska många av Kajas andra mascaror. Där de första Bibs och Vans är absolut bäst. Mina favoriter från Kajas mascaror. Men ja, så om ni vill vinna då hela den här nya kollektionen utav smink. Så kommentera då här nedanför vilken utav alla de här sminkningarna som ni tyckte var finast. Och vilken palett då som den tillhör. Och sen så ska ni följa mig på YouTube och på Instagram. Så drar jag vinnaren om 2 veckor som jag då annonsar på min Insta-story. Så ja, jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Så ses vi igen. Inte på söndag. Nej. Jag kommer nog inte, för jag antar att ni inte vill se en vlogg från den här överraskningen.